Yes, what is the problem? Nice! Bro, nice! Nice! Oh my god! That's a kill coming, come on. Okay, come on. Yeah. Fucking bro. I fucking did. Let's get out of this fucking game. Oh my god. Another better weapon. Oh! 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 Vad fan gjorde du? Vem lutar på dig? Jag lutar igen. Det där är inte vi, det där är inte vi. Ta dem! Nej, det är inte jag. Jag är bakom dig. Här är jag. Vilken buske! Jag är här, det här är jag. Jag vet vad han sprang iväg! Han ligger där! Ja, den är coola. Det är blivit. Alltså, vem är du? Nej. Yeah,